Jåla gamle. Velkommen til Tankt. Du sitter der her. For å takke sammen om at det her. Yes, sir. Neste battle som vi gjør det. Dette en feltline som bor etter. Vi tar vår første dam og dam battle. Vi tar Løyv. Hvor Løyv, Ragnar? Hvor Løyv. Han har kjennet dit. Hun vært før. Hun var mot på Hattler. Som også vann. Ja. Og ja. Stor favoritter til battle. Alvorlig, ja. Hon ska så du upp mot Reiner som en Merlin. Första för hon battler. Vet vi inte hur det är ordentligt? Nej, inte något att säga. Nej. Så har spännande det snä. Helt säkert. Som sagt, vi tar några ting vi dömer efter rum, vi dömer efter levering, vi dömer efter uppsakan och kreativiteten. Så Tycker det går annars än att bara leva nu då. börja. Och vi börjar. Yes, sir. Okej. Det en politiskt okorrekt. Einaste månaden nu är skiftet Virgin ut vid en Jordan säck. Så gärna du var en liten jetta vart du var ett kicksabab. Nu är du vuxen, en cringe madam och skulle seriöst tro du är sniffa anfång kring 15 gram och är det min för framma Instagram. Banne på att du typer som vill det joltide hjälper vi med sminka. Vi har den där fucking fighta bitchen bryr sin där vid en spanna Kentucky Fried Chicken. Min rev fast, saftig. Twin rev pensa kraftig. All you can eat buffet. Brände för så lite det. Ordentligt. Buffet är einaste touchpunkten där jettan är farlig. Jag vill ånga du ser så står han uppmärksamhetskrävande freak som det. Och pröva huxa om det bartender i en fucking cirkus. Hette som Queen Latifah och mot Queef Latifah. Hej, som man kan se om det. Ja, det är gott att det. Vi ska Vem att känna den. Queen Latifah. Queen Latifah, jag tror inte. Jag förstår. Nej, bara det att hon nämnde det att det är gott. Därför ganska få på i hötten och försäljning som inte vet hur Queen Latifah är. Ja, men det är också hvis man får ta på Queen Latifah. Det är en stor Ja, jag tror det. Innanför kone rappa i Amerika hiphop. Det som är allvarligt hon vinner av det är extremt kreativitet. Ja. Alltså det är högsta stöd. Hon nämner att hon arbetar cirkus, freak som det, cirkus freak. Och Queen Latifah, Queef Latifah, och det go. I said there jet all you can eat buffet, enas tog en jet on farlig. Då är det kreativa linjer och allt är slö eller punches. Fatt. Hej, som man kan se om det. Till mer så uppslitande. Banne på en beatbox av fisarna. Hej, chef jag slår det ner ett la lägga det upp. Jag vill alltså lite näka så tog. Så läs du färdig igång fräta en prunk jock under det med chatter puff. Hör, jag sticklar upp mot det löv i flows lite tog jag där fin I have a bay flow dream is put the polar som en drill. Det bara plus line och dronning I illtång. Han tror man det mun. Min runda räcker en punkt. Twin runda vet han den leipom här. Tvär sjuer till Merlin. Jag vet du har en fastkan profil på Facebook. Marna I får ju stå för en och checka down det nejut. Show fired fuck night. Du trick mig det vet. Jag skjuter 2 minuters runt. Jag ser inte bara för nu just till jölter och till ser den vid hem. Hade fight. Hade han går runt. Ja. Öliga kreativ, sett samman, imust. Alltså som du säger, du vet inte hur motståndaren gör det. Nu Löv allvarliga granska och för in och snackar om hur det passar vad man säger med tvärskyd av Facebook. Och så nu kan vi se där så folk kommer checka. Ja. Så är det. Är det näck så ja, här flott rum alltså. Flott uppsättning rum med runt. Ja. Hur säger han? Med runt. Det räcker en punkt eller en tur runt tant en lady. Ja, en mått. Ja. Han flott. Han har mega gott så. Han har fast runt. Helt säkert.
Hon gör det sen Örvis jag kan göra man på Hattler. Det har bara kött och då ett aggressivt och hur som det är så men det är att jag fattar så James vi slutar. Ja, det går väl. Det är faktiskt. Kolla, vi klarar med den. Boom. Jag är klar. Hetta är fitta Louis som säger hon är inte kallt. Men det kommer vi en raje. Fyra gadet det hette liot ligger då gulven och hixra till naje och för ena förskilt det ska munnen inte att det är skuit fotler saje. Ta mamma du la föda nu helt om det hon yngst hon är sterilisera sig och prästen som döpte det man har velat ringa göske ta lustan upp att det kunde lujt eller kremera öske. Inte sälja lovlig, ha? Man skulle tro du har mistat golv eller du har nykort och en tangst och töll så ett i visst det oj och tycker familjen att kalla det lov då så förbannat dig ut. Okej, alltså wow. Det är nu där det är lite härst. Ja? Jag är inte. Ja, det var Ivra ska vara. Alltså mega aggressiv för Brian. Ja. Mega aggressiv. Ja, det var faktiskt mega fint. Och men de faktiskt också väl ända där. Jag vet inte om det kommer att rymma, men det rymmer inte vid dig ut här bara. Så familjen att jag kan löva så får packa dig ut. Han lever sig själv och ganska också upplagt, men han så ändrar vi share lovely, ja. Vi undrar vad vi gör. Okej. Du huxar säkert fuck off för hemma mamma. Ta ser du bara att du tuttlar från att bära och slamma. Jag kunde tidigare mynta där bärt här och nu och visste att du gör där man skulle tro. Men jag kanske spittar med gigabyte på en jet som är så förbannad evnaväg. Det är snett att huxa att det är min mamma att det är tutt ont som är fullständiga lamma. Tjejken till där följde i stan för nöjde. Det är som att köra kostaskaft in i en gryte. Och luktar den att hon uppslitten och lady bits. Kom on, du stäcker. Att han går där. Skaffade en gryta. Ja, det var gott. Men alltså hon helvete en uppträckare. Ja? Ja. Gänger runt snackar först och att det är fight. Att det minns inte om Louis sista bättre. Det är det. Ja. Det går så hon checkar runt och så har de på Hattler. Det är det ja, faktiskt. Till dig som jag säger, Louis på Hattler, jag snudde Facebook och YouTube. Fight battle. Ja. Det är fight. Alltså det är min mamma att det är tutt ont som är fullständiga lamma. Tjejken till där följde i stan för nöjde. Det är som att köra kostaskaft in i en gryte. Och luktar den att hon uppslitten och lady bits kunde lamma kvann Paul och Finn. Men med den tippte väsen syrskos blandade då helt spärra in. Stretch till toniga lockar. Ja, hon tänker det. Det är så där. Hon har funnit det. Och jag som för runt då ett högst sannolikt, nu väljer vi att vara ordentligt neutral. Högst sannolikt är att han nog skriver det. Då ett. Men man är så heldig att man räkar vi är så för runt att hon ser syrskos. Ja. Så jag då som är svär att då är inte det. Det är nog svårt. Och luktar den att hon uppslitten och lady bits kunde lamma kvann Paul och Finn. Men med den tippte väsen syrskos blandade då helt spärra in. Stretch till toniga lockar vi till sinta sia. Det kroppen till sån beines med förbannad av pia. Då du var född var det bara ett som hände. Onka formar men till en stämmebond vänte. Man skulle ganska tro att det är ett Adamsäpple. Då du var efter Paul Hattler säger du han just lukta och gick någon från Ice Age. Men han förfittlar att fortälja dig att du kommer vara tvillingabadgen till Nicolas Cage. Och att säga att du ska vara hemlig honom om du så var hemlös kvinna då släter en sida att ta hemlösa alkoholiker till rådorna. Jag menar så vi. Var det tjejken där som draktar tarvaren gnösna som en nejda slags limer. Var det som kan leia till heimater till du vittnestegn till bomsan ifrån mimer. Du heldur att du är sitja, du batchen du är rappa, men väl att en tant och sitta främsta bort och klappa. Du vantar kanske inte att det är en basic bitch som jag kunde slakta det, men nu får du ränna till hem vid hälan i mittlen beinene. Okej. Han som faktiskt väljer ni tror på det. Ja.
Som sagt, Okej, så ja, du det är- är ständigt chockfaktor, det kan kalla det. Vi har mer än allt sen i rappa fyra och kommer och ivraskar och så här. Det är aktion. Wow, du vet, så här bara så är de neckhackare ta. Vad ska man säga? Säkert samma som Löjvas det fick synd emot på alla. Slash det är aktion. Och man Jag går ut att tackla det så gott. Alltså ta det Ja. gör så gott. Alltså flawless att han jackar det. ja. Så står det bra. Ja, det syns. Alltså jag hade att det är rättliga ja, det. jaunta där. Han är jauner. Okej, vad ska vi göra? Vi ställer upp ett samma kriterier vi tar. Det är rym, levering, uppdragande och kreativitet. Okej, ska jag bra? Ja. Rym, Messia, halvdje 8 nivå löptäckta. 8 nivå. Alltså, bara från år till konstruktoren där i linjen och multirym och allt det där. Självt om det betyder mekanik till Gerda, men in i allt det ska jag vet här värsta. Kan vi sagt. Ta alltid hon tänkte allvarliga. Näckflottare så skulle det skriva. Kreativitet hade faktiskt att här hade faktiskt något jävligt. Jag vill lika väl jag säger. Det är alltid det tvär imska skyr av kreativitet. Men det är det vi att hon väljer att tackla det så i så att okej, de går för att passa bättre till chanken av rappens för det är ja. Men så lyder det väl först ut. Det är nog så flott hur som tacklar den det. Så det och Louis är mer kreativ innan för kvar linje. Som mest är mega genialt. Men här du kör det så vi ser det jämnt. Så väljer jag leveringen för till Maren och de bara runt omkring snackar fältet och en här Louis är lyssnar mer stittlig så för vi ska också osäker i förhållande till och ja, upptragen samma vad det var. Ja. Det var faktiskt upptragen som vi snackade om men leveringen är också rappad där. Det är upptragen som bevägas för fältet vi här alltid faktiskt. Jag ändå vill säga Maren för faktiskt med stämma. Ja. Rättliga är det resten. Rymden är ju 100% säkert att fyrtel liv. Alltså hon hur så rappar det alltså har mer flow och såna där. Det ligger ett land sent naturligare. Hur så rappar det. Så rymden för till liv 100%. Och upptrakan till mer än 100% säkert. Till att jag såg till liv i det sista battle. Alltså till i mer. Alltså 100%. Så jag vet inte hur Löv är så inte attraldande i hästen battle där. Men och så Och seldish som man gör. nej inte som på Hattler. Leveringen för isen till mer till allt. Ja, det är ju så säker hur så ser det. Ja. Alltså Och kreativitet är det är det. Det är inte riktigt. I don't know. Jag har alltid ta för isen till mer. Ja. Ja. Ta för till mer. Sajel, så tog över Maren. Det är väl mer. Jag väljer Maren. Spännande så jag tid stämmer ut där Facebook. Men Så det Maren till kentan. Och så har vi funnit en vinnare. Ja. Så tillbaka Maren. Och mega gott Josh Löf. Nästa för. Vi är guys fucking fight från Bavon så igen. Spännande så jag så bra där. Annars till tecknar då det. Vi snackar av och jag kommer och upptracka illtonkt på så. Så Röfast så Och till tecknar ute som har hotell upptrackar illtang så är det bara kontakta oss in på Facebook och Instagram. Tinder, Grindr. Nej, det får du kanske till det. Så den nästa battle då. Nästa battle det är så This Thoughts. Han heter Heine Reiners. Nutcher. Och emot Solo. Hans Ola som det där säger för emot han blir mot Barr, DC och mot Jagran. Ja. Så han vill rota ner. Ejon, kom nu. Lärde. Det är kvällt det. Nästa vecka. Ja, om man vecka. Yes. Allt det är bra kom. Det är det. Tack för stunden dit och until next time. Peace. Yes sir. Ja.